dirty cash. When does it hurt, nigga? Only when I lie. To all my tigers that know they gon' fry, point your Glock to the sky, bye bye. To all my tigers that know they gon' fry, point your Glock to the sky, bye bye. I guess low. Ska vi upp på den där? Den där. Vilodag idag. Helvete. Här är nummer ett. Done. Sten i fält i satanas satana helvete. Klapperstens fält. Yeah. Det gäller att ha näringsrik mat med sig på sån här äventyr. Gott, gott, gott. En stuga där uppe. Där är den.
Gyarás,